Tjo, vad händer Sverige? Så chilla ute på parkeringsplats mitt i natten med 1000 bilar runt omkring mig. Jag känner ingen av de här människorna, som är lite arga. Vi ser vad som händer. With these white girls drinking late, chilling by the pool, taking shots of Jack, honey, shirt off, showing off on my tent. Hallå. Ja, kan jag se koppen? Så känns jag även i matchen.